speak. Care to spy on them? See, once you... Of course. The geode. Hani. Ben de kim? Biraz ne yapacağım da ona? Hay. Aklımın yalanı fucking. Ay, benim bebeğim onu bana yaradı yakalamış yakken ya. Tanastan. Ne var mı lan ha? Bone Colossus. Ne mi kola? Aromen. Jag tror att de där molnen är, då tror jag att man får så skit. Jag tror det. Jag får fan med det. Terror stones. Nu ska vi ha en skeleton så.
klara? Nej, jag är inte klar. Vänta, nej, tror inte det. Jag har inte skulle jag sagt när skulle jag. Vadå, vi gör ju ihop ju. Ja. Ja, gör vi det? Okej. Jag kollar på din kort om du har någon kring. Kring, quest, kring kvar. Ja, det har jag fortfarande. Här är moln här borta. Ja, annars går vi in i små gränderna då. Some skeletons. Four of four. Här är kista. Linda, så får du nästa. Min då, så får du nästa. Mm, vad fan, kom igen då. Va, buggar kistan nu. Va, kan du öppna den nu? Buggar i låset. Ja. Gör det. Gör det då, för helvete. Tre och sen fyra. Nu är jag klar. Över till Wamps. Det höger här. Här är den. Ja, det spelar ingen roll. Jag kan göra. Vilken jävla DPS man. Här har det. Det är så kul att bara döna dem här nu. Man får få. Han är mycket bättre nu. För gången. Han var här då bara. Men. Tog över här, det var nog. Arena är våran, ja. Där ska vi.